Peder Born och 655 Astrobagger. Elga får ett stort förslag redan nu och laddar på här. Han är nummer 9. Bra kört killar. Vi har Igor som rycker på bra också. Men Edgar Armon från Anders MX Racing har kontroll på läget, vänder sig om, tittar ut, ja det ser bra ut och ligger på fjärde rakan och rullar in först över mållinjen. Bra jobbat Tia, 472, bra hälsar från Ingenholm, snyggt jobbat, Igor, bra! Mm.